droppat in här nu i målgången av 337 som startade först då klockan 10.00. 18 stycken i tennisgruppen, sen hade vi ytterligare cirka 200 som startade klockan 11.00, så det är ju en bra stund vi nu ska få ta emot åkande hela vägen in i målet. Vi väntar fortfarande på topp 3, trean på damsidan. Sen är det dags för utredning från scenen. Framtida tid. Dagny flyger så att alla har sin GPS-chip och satelliten där. Hej, grattis! Ja, är du fru till den killen? Ja, till den killen, ja. Grattis, Eva! Tack! Jättebra kött, liksom. Du är trea, liksom. Det är bäst. Nej, jag känner mig stark. Ja. Eller känner mig inte stark. Du är Adu. Grattis! Tack! Grattis! Det är sådana tur här. Jag vet. En skäggig kille. Cyklist från Märsta. Han är inte från Märsta, han kom. Han är norrut, va? Ja, han var länge norrut. Jag ser inte honom nu. Han har försvunnit. Vad är din jacka? Vad är hennes jacka? Det är en man. Ja. Vad är det för man? Nej, jag fryser också. Jag menar, fingrar allt fryser. Bra, Karolin. Jag tror det. Här ser man lite svenska landslagets färger. Ja, visst. Man måste köra med dem nu i OS-tid. Ja, absolut. Ja, du kör inte. Ja, jag trodde du skulle köra. Ja? Jag trodde du skulle köra själv. Nej. Jag var ett funkis och ja. Sån att den var inställd. Ja, men det var lyckat det här. Ja, jättelyckat. Ja. Jag kände att det var kapell. Men du, vet du hur många som har kört? 18 var, de ropade ut, det var 18 stycken var i tävlingsklassen. 350 gick på två varv och efteråt 200 till. Då cirka 600. 560, ja absolut. Ja, roligt. Egentligen skulle man behöva kanske 1000 till. Ja, då, men det kan ju bli nästa år. Alltså, så att det här var bra. Så liksom, det kommer ju fortsätta. Ja, men det här var riktigt bra. Ja. Massstart, ja. Är det? Ja, för barnen. Ja, för barnen. De kör 2 kilometer. Ja, precis. Men är det någon lopp för funkisar också? 3 varv på 25? Nej, det tror jag. Starta idag, slutar imorgon. Ja, det är dåligt. Ni kan ju nästa år göra en liten gift på morgonen. Funkisar kör dansk.
Han svingar på 200 meter. Ja, så att vi kan säga att vi har kört det. Ja, exakt. Vi har kört två, va? Ja, just det. Fast de var 200 meter långt. Vi ser inte hur långt vi har kört. Hej, det var de som jag ville ha. Är det med, vad finns i smeten? Och då hade du... Det är vetemjöl. Vetemjöl, och till den kommer... Alltså ovanpå så blir det grädde och flädersyra. Okej, men det var inte det. Förra året de hade ju potatismos och... Den där... Nej. Är det så här kolbullar eller? Kolbullar, ja. Ja. Andra som brukar stå... Ja, just det. Och vem är du? Vem är jag? Det vet du väl. Du känner jag vet, mig. Men vad gör du här? Jag är här för att ta vikingarännet. Försöker få folk att se att det finns ett lopp utöver sikten och rännet. Alltså, vi kör inte i år, men... Men kommer ni, planerar ni att köra vikingarännet? Ja, vi planerar att köra. Men det blir konkurrens mellan er och sikten och rännet. Samarbete. Ja, jag tycker också. Jag tycker det borde också bli samarbete med Sollentuna-loppet också. Bara vi inte lägger oss samma helg så är vi inga problem. Ja, liksom våra dävlingsledare laddar på samma helg. Ja, alltså det... Men det året... Vi har sagt så här att vi ska samarbeta så att vi har hjälpt till så att du har lånat en massa material av... Ja, absolut. ...ränet i sikt och ränet. Ja, exakt. Så att vi får igång det. Ja. Och sen så får vi se till nästa år om vi ska köra samma helg. Ja, det kan ju finnas fördelar med det också lördag söndag. Ja, lördag söndag eller att man kör ett eget siktgynare och fikgynare går förbi. Ja, absolut. Det finns många olika varianter. Ja, det var Sollentuna loppet. Det var ju bana, det var klart, 5 kilometer slinga. Man hade kunnat ju åka den 8 var. Men dävlingsledningen ville ju ha 14 kilometer och det kanske inte blir av. Nej, det är ju svårare liksom när man ska i hela banan. Ja, men 5 kilometer går ju också att åka. Ja, ja. Om du tänker holländarna åker på maratonkopp på 400 meter. Ja, nu pratar jag om 14 eller 5. Man är sitt och man håller reda på varven bara. Så. Absolut. Inga problem. Ja, men det... Hela dagen. Jag såg du började sända i morse. Ja, men jag var vid takten också. Min uppgift var ju så enkelt där i ledade mål. Och, men jag har ju ingen koll på de andra. Vilka som har kört 2 eller 3 val. Så tävlingsklassen kan jag. Så tänkte jag, varför inte göra så att man kör lite live. Ja, det är kul. Gratis. De får ju gratis. Enda som de behöver ladda upp sina mobiler eller TV. Får vi se till att få så många tittare så att vi kan få sponsorer till den sändningen. Jag skulle vara jätteglad om någon kommer hit på isen med sina barn. Ja, det är... Vad är dina barn? De skulle kunna komma åt. Jag har bara ett. Ja, men det är snart ett. Här har vi då ytterligare ett gäng på väg in. Så ger de lite stöttning nu. Vi har ju fortfarande topp 20 kan man säga i Sigtuna-rennet 2018. Riktigt bra prestationer. Vi har bland annat Håkan där i mål på 2.00.47. Grattis till dig, Håkan från Sollentuna. Ja, Håkan. Ja, okej. Okay. Vi står här nu, vänta. Håkan, nu måste man gå och gratta sin klubbkamrat. Gruppen som startar klockan 10.00. Ja. Fitta till. Håkan måste katta. Hej, tjena. Alla ska dias.
Här är vi en Sollentuna-åkare. Sollentuna Skridsko, Henrik Ivarsson, grattis. Tack, tack för det. Jag har så frysna fingrar. Ja, jag förstår det. Då inte jag. Ja. Är du varm eller? Ja. Men kolla att du inte kyler av så att det inte blir så att jackan på så fort som är. Vad är Håkan? Han kom i mål nu eller? Han kom precis efter mig. Ja, jag ser jackan. Ah, nej, det är det är Johan Sjöne. Snart kommer prisutdelningen, om inte annan. Ja, det var Håkan. Håkan cyklist från Märsta cykelklubb. Också medlem i Sollentuna Skridsko. Vi är ju några, ja, en som funkis från Sollentuna Skridsko. Då har vi en annan stödjande Sollentuna Skridsko. Det är Johan Särne. Och då är det styrelsemedlem som åkte nu två varv. Henrik Ivarsson. Så vi behöver faktiskt några till klubben. Och speciellt att hoppa in och hjälpa gamla gardet där på Norrviks uthyrning. Snittålder börjar krypa närmare 65 där. Så att, och det är bara samma personer som alltid. Prisutdelningen väntar vi på. Om vi skulle dyka, då skulle den släcka sig. Ja. Kör ni den där svävaren? Ja. Den stora. Hur fort går den? Hur fort? Kan köra 60 knop på isen. Man får inte köra ut i vatten. Skakar det också? Nej, den går ju uppenpå. Den går i luften. Det går i luften. Det är bara det här tyget som släpar ut. Mm. Är det mycket snö kan det bli lite mer. Ja. Men annars, nej, då svävar man. Det går ju efter, alltså den går med upp och ner och allting. Har du mycket bruten is och allting, då guppar det lite. Men kör du över vatten, han går ju med guppar. Ja. Men det skulle hämta ifall någon som trillar och bryter någonting. Ja. Att vi hade på Sollentuna, i Sollentuna där Norrviken, då hade vi en kille som hade egen i styret som satt där, egen fyrhjuling. Ja, det var mycket fyrhjuling. Och då var det en sån aluminiumsläp på som, det hände, folk körde i sprickan handled och axella och öppkulor och. Ja, du värmde upp lite igår, så jag. Mm. Ja, grattis, Rina. Det var Kent Borgström ville ha intervju från dig. Han frågade om det. Jag visste inte. Jag tänkte att du var så dålig efter gårdagens lopp. Att, ja, jag var dålig. Men kändes bra idag? Ja, absolut. Vad är dina handskar? Nej, jag vet inte. Handskarna på? Har du långkallningar på? Nej. Vill du låna mina tights? Nej, det är ingen fara. Jag vill duscha. Lycka till på VM nu. Ja. Jag kommer ner och kika. Ja, vad roligt. Ja, jag kommer också. Jag kommer också. Ja, jag har fått biljetter bara till söndag. Ja. Men jag fyller. Jag vill ha 60 år. Jag köpte, jag bokade. Men inte på lördag. Jag tänkte att finns det till lördag också, men det fanns inte. Jag var redan slut och då erbjöd mig till volontär. Kanske finns något. Men vad tror du att det funkar så att jag kan ta hela skatten? Så, tror att det finns så att de säljer utanför också lite såna. Möjligen att de gör det. Folk som inte nej, det kostar 50. Liksom man kan, för undringen kan man ju köpa så. Jag åker lördag eftermiddag och men jag sa du kör 10 000. Det vet man ju inte. Man kvalar hela tiden. Det är ett underhållstävling. Så man kör ju 500-5000. Ja. Sen vet jag inte om alla får köpa. Och sånt är på lördag. 10 000 på söndag. 1500-10 000. Jag tror det är så. Jag är lite osäker. Jag hoppas jag får köra 10 000, men det vet jag. Ja, men jag tror att jag får. Ja, men det är kul. Hur kändes det? Nu idag? Ja. Det känns bra.
Men var det spickad ut brilla eller? Ja, skridskorna var ganska spetsiga därifrån. Du har inte slipat det? Nej. Jag kan inte. Men du måste skaffa ett sånt par bara för långlopp. Ja, jag borde på göra köis. Det. Jag borde göra det. Jag lärde slipa av den där Jorma Runanen som gick bort. Du vet. Det var från isen kanske. Ja, ja okej. Okay. Och Donald Trits med de som körde på Östermalm. David trillade igår, höger delen. Ja, hjälpas. Ja, det var hockeykille från Östermalm. Som fick fullet vad och lite blod. Det är sådana ungarna som kör i... Vi syns det. Kolla, drick varma te. Vill ni ha bränsle? Jag kan komma till återvinning. Nej, men jag tänkte att den är... Här finns ingen... Ja, det finns plast faktiskt. Ja, vi kör. Vänta, jag tänkte. Ja, vi har en tjej som har gått i mål. Johanna Wallén, startade 21. Vi kommer inte ändra att du är suppleant. Vad heter du? Kalle Kaffer heter jag. Jag jobbar på Fyllesämnet. Suppleant i styrelsen. Här har vi två lag i ledare. Ja, de är bra. Han kör på 90 grader. Vad gör han det då? Han har väl åkt förut på mig. Så, då gör vi så att vi väntar lite tills den där så kallade prisutdelningen kommer om någon minut. Måste värma lite fingrarna. Det är allt för att psyka konkurrenterna i början. Kolla här, ni som inte är här, hur glada man blir. Hur glad man blir när man är ute och ser skridskoåkare, eller hur? Jajamän, det är väldigt glad. Vill du inte ha något?